Tack för att du vill lyssna på Wallenstams bokslutsdragning för 2016. Det känns väldigt roligt att få presentera ett så starkt bokslut här på Umami, mitt i Sundbyberg, vårt största utvecklingsområde för närvarande i Wallenstam. Här ska nog byggas cirka 800 lägenheter. Vi har startat precis i årsskiftet med 150 lägenheter, hyreslägenheter, och kommer fortsätta producera under många år. Här finns också 4 stycken kontorsfastigheter som är lite äldre. De kommer vi effektivisera, bygga om och höja kvaliteten på. Nu ska jag gå över till bokslutet. Och det som jag vill lyfta lite extra, det är att det är förvaltningsresultatet på drygt 700 miljoner tillsammans med den värdeökning vi har fått i vår kostnadseffektiva nyproduktion om cirka 1,2 miljarder. Dessa två siffror, alltså 1,9 miljarder, är något som organisationen Wallenstam har skapat 2016. Och det är en liten inledning kanske på de närmare detaljerna som Susanne ska dra för oss. Jag kan börja med att säga att det ekade lite, så är det på grund av att vi står i en stor lokal här, så vi ber om ursäkt för ljudet. Under året har vi flyttat in i ungefär 550 nya lägenheter som kommer från vår nyproduktion. Detta syns både i vårt förvaltningsresultat men också i våra värdeförändringar. Förvaltningsresultatet har ökat med ungefär 9% jämfört mot föregående år. Om vi börjar med våra hyresintäkter så har de ökat med 7% jämfört mot föregående år om vi rensar från köp och sälj. Där 4% består av vår nyproduktion, ungefär 60 miljoner i ökade hyresintäkter på grund av att de har kommit in i drift. Men våra befintliga fastigheter tillför också ökade hyresintäkter. Där vi har jobbat väl med våra nyuthyrningar men också våra förhandlingar med våra företagskunder, vilket skapar ungefär strax över 2% i ökade hyresintäkter. Hyresintäkterna är också belastade med våra ombyggnationsprojekt, bland annat på Avenyn, där vi inte får in några hyresintäkter utan bara driftkostnader under den här byggtiden på dessa. Men när dessa är färdiga så kommer de in och ger oss ett ökat förvaltningsresultat istället. Våra driftkostnader ökar också med 4%, vilket motsvarar ungefär 15 miljoner jämfört mot föregående år. Den största delen av detta är ökad fastighetsskatt, vilket vi sedan vidarefakturerar som blir en hyresintäkt med motsvarande belopp. I övrigt så är det ökade driftkostnader på grund av att det är ett kallare klimat och ett snöigare väder motsvarande jämfört med 2015. I övrigt har vi också ökade fastighetsskötselkostnader på grund av att vi vill öka standarden i våra hus och få än mer nöjda hyresgäster. Under året har vi sålt 11 fastigheter med ett realiserat resultat om nästan 190 miljoner, vilket motsvarar strax runt 20% över värdering. Och det visar ju då att det är ett otroligt tryck där ute på marknaden, vilket man också ser i våra värdeförändringar. Där vi har värdeförändringar på runt 3,5 miljard för 2016. Men där består en stor del, hela 1,2 miljarder från vår nyproduktion och kostnadseffektiva nyproduktion som skapar detta värde. Detta tillsammans visar att vår verksamhet går fantastiskt bra. Och det ser man inte minst i vårt substansvärde, vilket ökar med hela 23% under 2016. Nu per bokslutsdagen hade vi 2000 lägenheter under produktion. Vi har en investeringsvolym på strax runt över 2 miljarder för 2016. Och trots detta bibehåller vi vår starka finansiella ställning med en hög soliditet och en låg belåningsgrad. Så detta tillsammans gör att styrelsen föreslår en höjd utdelning med ungefär 13% höjning jämfört mot föregående år. Och det tycker ju alla vi aktieägare känns väldigt trevligt. Fastighetsmarknaden är väldigt stark.
2016 var ett rekordår när det gäller transaktioner. Det gjordes fastighetsaffärer för över 200 miljarder. Och i ett sådant klimat, när det görs så mycket fastighetsaffärer och allting är, vill jag inte påstå på topp, men det är väldigt goda tider, så känns det oerhört tryggt och skönt att Wallenstam kan investera 3 miljarder i en egen kostnadseffektiv nyproduktion. Vilket tack vare det sättet vi jobbar ska skapa egna övervärden och eget förvaltningsresultat i de här. Mot bakgrund av detta och tillsammans med vår finansiella ställning med 45% soliditet och en låg belåningsgrad, så känner jag även att oron är stor i världen och det finns risk för höjda räntor, så känns vi så ekonomiskt starka. Så det i kombination med vår projektverksamhet känns som att även om 2016 var ett fantastiskt år, så känns 2017 förutsättningar väldigt spännande. Jag får ofta frågan varför jag lägger alla ägg i samma korg när det gäller mina aktieplaceringar. Och det gör jag just utav den orsaken att vi är så finansiellt starka. Vi har en god historik med god resultattillväxt varje år. Men det är ju framtiden man ska leva utav. Och med den projektportföljen vi har, det sättet vi jobbar, så duktiga medarbetare, och den projektportföljen kanske går upp mot 13-15 000 lägenheter under lång tid framåt, så vi ska investera 3 miljarder varje år, så känns framtiden väldigt spännande. Denna kombination gör att jag investerar i Wallenstam på det sättet jag gör. Med dessa ord vill jag tacka så hemskt mycket för att du har lyssnat. Och vill du ha ytterligare information om mer detaljer, så rekommenderar jag vår webbsida. Tack så mycket.